undrar vad jag sysslar med just nu. Men det är så att jag ska köpa några prylar till min videoblogg, till min min YouTube-kanal, så jag kan ge videoklipp också, och sen till min blogg också. Och då på Elgiganten har jag hittat en mikrofon som man kan ha till videokameran. Och jag ska läsa lite mer om informationen på den. Den är bra att ha till videoinspelningar med hög kvalitet och riktad stereoljud. Alltså så att om jag filmar in med den mikrofonen med, då kommer det låta jättebra. Så jag slipper inte typ sitta och prata så här. Utan jag kan prata hur tyst jag vill. Och höras jättebra. Så det tycker jag kommer vara ett bra köp. Sen ska vi övergå till nästa. Då är det en Hama kamerastativ. Star 700. Och ja, jag ska läsa lite mer om informationen. Till din digital kamera eller videokamera. Star 700 IF digital. Det står så här. Stativ för kamera och videokamera. Trevägs stativhuvud. Ljusstyrbar i höjdled. Så att den kommer jag kunna behöva jättemycket. Om jag vill liksom filma och sånt där. Som jag kan behöva ibland. Så och nu kommer vi till det bästa då. De andra är också bra, men det här är bästa. Jag ska köpa en ny kamera. En videokamera. En JVC. Eviro. GZE15E. Videokamera. Intelligent videokamera från JVC. I Robust Design. Med full HD-inspelning, 40x optisk zoom och avancerad bildstabilistor. Vänta, bildstabilistor, ja, någonting. Den kommer jag kunna behöva. Och jag kan visa lite mer bilder på den. Och så här kommer den se ut då. Så den kommer ju vara nice. Kommentera vad ni tycker om jag ska köpa de här grejerna. För det kan vara rätt bra att ha till bloggen. Men kommentera vad ni tycker. Så kanske jag kommer köpa dem i veckan. För att ja, jag har råd med det. Ni ska få kolla hur mycket det kostar nu. Så ja, tack för att ni kollade. Och nu kommer en spelning på hur mycket det kostar. Och tillsammans så blev det här 2588 kronor. Och det har jag råd med jättemycket. Så snälla kommentera vad ni tycker, för att jag behöver er hjälp för att övertala mamma också. Så att snälla kommentera vad ni tycker om jag behöver det här till min blogg. För jag kan inte filma in min dator. Alltså det kommer aldrig funka. Så snälla kommentera. Så köper jag de här grejerna till bloggen. Ja. Hej då bloggen.